Hej! Välkomna till min vinylsamling och bokstaven O. Alltså, det går undan. Nu är vi liksom typ halvvägs. Och på bland mina vinylhyllor så har vi kommit liksom ner i hörnet på andra hyllan av fyra. Typ, och den, ja, det säger ingenting för er. Sista hyllan är maxisinglar och barnskivor. Men, då ska vi börja med det. Den här gången blir det fem stycken plattor och en joker. Den första skivan är lite sorglig faktiskt. Jag kommer ihåg när det här hände. Den här skivan släpptes. Det var en väldigt sorglig händelse. Den släpptes januari 89. Och det var för att sångaren hade dött en månad tidigare. Han dog december 88. Och det är Roy Orbisons skiva Mystery Girl. En bra platta med en fantastisk sångare. Och så här ser baksidan ut. En karaktäristisk röst hade han. Man hörde direkt att det var Roy som sjöng. Riktigt bra. Stora hitten från den här skivan är You Got It. Som spelades mycket det här året, 1989. Lite andra tongångar. Lite tidigare. 1981. Det är ett brittiskt band som heter OMD, eller Orchestral Maneuvers in the Dark. Det är deras tredje skiva. Så här ser den ut. Väldigt gul. Den är väldigt minimalistisk kan man säga. Jag var väldigt ung när jag lyssnade på den här. Jag hade den på kassett. Jag köpte mycket kassetter begagnat på ett ställe som heter Mynt och Musik i Trollhättan. Där kunde man köpa kassettband för 3 kronor styck. Och det var ett bra sätt för mig att upptäcka musik. För då köpte jag ofta kassetter där det stod mystiska bandnamn som jag hade läst om i musiktidningar. Och då fick jag höra musik som jag inte hade hört förut. Och bland annat så var det en av kassetterna innehöll den här skivan. Och den lyssnade jag på väldigt mycket när jag satt och kopierade Commodore 64-spel på min dator. Och den gick varm, den här kassetten. Jag kan inte säga att den är superbra direkt, den här skivan, men jag har lyssnat på den väldigt, väldigt mycket, så att den sitter etsad i minnet i alla fall, den här skivan. Så den är mig varm. En annan skiva som jag hade på kassett, som jag köpte för 3 kronor, en skiva från 1983. Det är lite hårdare tongångar. Det är Ozzy Osbournes Bark at the Moon. Det är ju sångaren i Black Sabbath. Det är hårdrock, som ni kanske förstår. Den är lite spretig, den skivan. Det är hårdrock och det är någon låt här som heter So Tired, som är en ballad. Den hade jag lite svårt för, den här skivan. Men jag lyssnade på den ibland för att härda mig och för att kunna bli en hårdrockare. Men jag blev aldrig någon hårdrockare, utan jag var syntare helt enkelt. Jag fattade direkt att jag är inte hårdrockare, jag är syntare. Men ibland lyssnade jag på den här för att jag trodde att jag skulle kunna bli en hårdrockare. Men jag blev aldrig en hårdrockare. Men det är ändå en bra platta det här. Det är faktiskt en riktigt bra platta. Jag kan uppskatta den nu när jag är lite bredare i min musiksmak. Bra musik. Bra musik. Ja, nu blir det lite... En annan skiva från 1983. Det är Mike Oldfield. Med sin skiva Crisis. Den stora megahitten från här är ju Moonlight Shadow. Med Maggie Riley på sång. En annan stor hit från här är Foreign Affair. Och Shadow on the Wall.
Han har ju olika sångare och sångerskor på sina låtar. Så ser baksidan ut. Jättebra skiva där. Nu blir det svenskt. Från 1988. Ni som har följt de här bokstäverna och de här skivorna tidigare vet att jag har förbläst för svenskt framförallt och även för folkmusik. Och då är det självklart att jag gillar Orsa Spelmän. Och det här är deras skiva, självbetitlade skiva, som heter bara Orsa Spelmän. Med Olle Moreus och Kalle Moreus och Nils Göte, Per-Erik Moreus och Leif Göras. Och här är bättre bild på hur dessa gossar ser ut. Och Benny Andersson är självklart med och petar lite grann i detta projekt. Jättebra, jättebra musik. Och det är utgivet på Benny Anderssons skivbolag Mono. Mono Music. Och det var den sista skivan. Då har jag bara en joker kvar som jag tycker är lite rolig. Det är dansbandet, eller vad man ska kalla dem för. De heter Olas. Och på min serie Musik ingen minns så har jag lagt ut deras låt Min sista potatis. Som är lite rolig. Rolig text i alla fall. Och den är från 1983. Inspelad i Östersund. Och jag tror att de är från Östersund. Ja. Det var väl vad jag hade idag. Vi kör på P. Nästa gång. Okej. Då får ni ha det så bra. Tack för att ni kollade. Hej!